Tjena med oss alla där ute i cyberrymden. Nu ska vi prata lite om president Trump. Så därför ska jag börja med att säga, jag gillar inte honom. Klart jag inte gillar honom. Han är amerikansk president liksom. Alla amerikanska presidenter lallar väl till det. Precis som alla svenska politiker lallar till det. Han har gjort mycket dumt. Det dummaste han har gjort, det är ju att han har betett sig väldigt mycket ungefär som Anders Tegnell. Att ena stunden så gillar han en sak som han skriver på Twitter. Och nästa stund så gillar han en helt annan, som till exempel den här Rocket Man eller vad fan han nu heter. Att ena stunden så är de liksom ovänner av bara helvete. Och nästa stund så är de bästa kompisar, va? Och det är inte bara han, utan det har väl varit likadant med Kina om jag inte minns helt fel. Jag gillar inte det där. Men liksom, är han sämre än någon annan? Det kan man tycka. Det kan man tycka. Jag tycker inte det. Och oavsett så tycker jag inte Sverige som land ska lägga näsan i blöt. Det däremot tycker VPK, Vänsterpartiet kommunisterna, som sitter i Sveriges riksdag och backar upp Löfvens regering. De tycker att vi ska lägga svenska skattebetalarpengar på att markera mot Donald Trump. Vi ska skicka svenska skattebetalarpengar till USA. Världens rikaste land. Eller jag vet inte om det är världens rikaste land. Kanske är Kina världens rikaste land vid det här laget. Men USA är ett rikt land. Och Donald Trump, ja, han är rik, men hans fiender, de är rika de också. Men Vänsterpartiet, de tycker att de ska bli rikare genom de här svenska skattebetalarpengarna som vi skulle kunna använda till vård och omsorg och allt möjligt fint här i Sverige. Istället så tycker de, skicka dem till USA och visa att vi svenskar, vi gillar inte Donald Trump. Vänta lite nu, vänta lite nu. Har inte Donald Trump blivit anklagad för att liksom samarbeta med Ryssland och allt möjligt sådär för att bli president? Och nu så ska alltså Sverige samarbeta med Donald Trumps fiender så att han inte ska vara president. Jävla vänsterhycklare, säger jag. Jävla vänsterhycklare. Det är bra när man gör det själv på sitt sätt. Det är dåligt när de man inte gillar gör exakt samma sak. Va? Va? Är det inte på det viset? Sverige ska inte lägga näsan i blöt. Låt andra demokratiska länder sköta sitt. Och så sköter vi vårt, helt enkelt. Tänk på det. Håkan Svennelin i Vänsterpartiet, kommunisterna. Vad du borde lägga dina pengar på, det är att hoppa av Vänsterpartiet och göra något vettigt här i livet istället. Badum-psh.